Hej och välkomna. Tyckte det var viktigt att försöka få hit hela kontoret och så många I styrelsen och våra rådgivare. För att det här har verkligen varit teamwork. Det kommer att vara, som ni vet, säkert några decennier kvar innan vi har kommit dit där det är meningen att vi ska komma också. Här finns det rep till alla. Jag tror alla ska ta en liten bit av det här repet. För alla har gjort en liten del av jobbet som har varit att ta bolaget dit. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! It has been a remarkable journey for Serendipity Innovations. What lies behind the success? I think we have a quite non-complex structure. It's easy to focus on being innovative and creative, and just a lot of remarkable people working at Serendipity. Why is entering Nasdaq a significant step for the company? Well, it's been very important step for us in order to get a good platform for future growth. So it's a splendid way of having a good access to the capital markets, and it's going to be a new tool in our toolbox.